Hej och välkomna till en helt ny YouTube-video, och idag ska vi gå igenom allt du kan göra för att få din begagnade bil att bli som ny. Och det vi kommer gå igenom är bland annat motortvätt, hur man rengör hjulhus, insidan av bilen, hur man polerar en bil, lägger lackskydd. Så verkligen en komplett guide för att du ska få din bil att bli som ny hemma. Och det första vi gör är att ta av hjulen för att vi lättare ska kunna komma åt hjulhuset och kunna rengöra där inne ordentligt sen. Det första vi faktiskt kommer att börja med är motortvätten, och det är egentligen för att skulle vi börja med avfettning först över hela bilen, tvätta den noggrant och förbereda inför polering och sen köra motortvätt. Det skvätter ofta ganska mycket ut på skärmar och grejer när man kör motortvätt. Så att det är enklast att bara börja med motortvätten, därefter kör vi hjulhus och resten av bilen. Och här är produkterna vi kommer behöva för motortvätten. Det är en kallavfettning och vi har vår extract. Och den här är färdigblandad. Så vi börjar med att duscha ut kallavfettningen. Och sen så går vi vidare med den alkaliska avfettningen. Och kallavfettningen löser petroleumbaserad smuts, det betyder alltså olja och sånt där. Och det är inte helt ovanligt att man exempelvis spiller lite olja om man ska fylla på bilen och sånt där. Och då kommer den här lösa upp den oljan. Tillägg också, se till att motorn är kall när ni gör motortvätten. Men nu har i alla fall avfettningen fått verka och vi ska börja spåra av. Och se till när ni spårar av att ni kör lite mindre tryck. Och stå inte heller för nära. Så undvik liksom att skjuta in vatten i kontakter och sånt där. Ja, annars är det bara att köra på. Och nu när vi spolat av så ser vi att det faktiskt är ganska rent här. Så att den var inte superduper skitig. Men för att vi vill få det där lilla extra glansen och för att den ska bli liksom verkligen i nyskick så kommer vi även köra lite shampoo. Och framförallt så kommer vi också schamponera den här delen av huven. Men vi kör i en liten blob med Purify i en hink. Och skummar upp det och sen så schamponerar vi. Och innan vi är klara här så kan det vara bra att blåsa rent med tryckluft och sen torka bort liksom, allt det översta vattnet med en duk bara, så man får bort det mesta vattnet. Så, då är vi nöjda här. Och nu förstår ni vad jag menar med att man ska börja med motortvätten, för ni ser ju hela bilen är ju täckt med vatten. Nästa steg är hjulhusen. Och i hjulhusen kör vi ungefär samma steg som i motortvätten. Vi börjar med kallavfettning, men innan vi kör på den alkaliska avfettningen så kör vi också vår flygrostborttagare Relieve. Den här är svinbra exempelvis på bromsoken. Ni ser där det bygger upp bromsdamm och andra metallpartiklar som vi kommer få bort. Men också resten av hjulhuset. Och efter det så lägger vi på den alkaliska avfettningen som vi också kommer köra i foam gun. Och i hjulhusen använder vi också vår däckrengöringsborste och den funkar jättebra. Så att vi skrubbar alla de här ytorna och sen så kör vi även vår pensel igen på de lite trängre utrymmena.
Dags att tvätta fälgarna och vi kommer även rengöra de här extremt bruna däcksidorna. Så nu ska jag visa er hur man gör. Så det första vi börjar med är att köra dissolven. Och den här duschar vi på över hela fälgen. Och vi har en sån här smidig, en sån här, vad fan säger man? Wheel stand. Så att vi kan lätt ställa på fälgen så kan man snurra så här. Men det går ju självklart att tvätta fälgen utan en sån här, det är bara lutar mot en vägg eller liknande. Så vänder vi på den och sen så duschar vi även kalla fettning här på baksidan. Och här ser ni exempel på lite asfalt här som börjar lösas upp redan nu. Men vi låter dissolven verka. Så fortsätter vi med vår relief. Och samma sak med den här. Vi duschar den här på baksidan, på insidan av fälgen. Sen vänder vi på fälgen. Och så kör vi även framsidan. Och medan vi låter det verka så tänker vi att ta itu med våra väldigt bruna däcksidor. Och det enda vi behöver är extract. Så extracten går att använda till väldigt många olika grejer. Så en sån här flaska kan du rengöra däcksidorna med. Du kan använda det för motortvätt och sen självklart det den egentligen är tänkt för. Vilket är att använda den som avfettning över hela bilen. Men när vi rengör däcksidor, det gör vi så här. Duschar ut över däcksidan. Så har vi vår däckborste. Det var den här vi också använde på insidan av hjulhusen. Duscha några dusch i den. Och sen är det bara att börja skrubba. Och nu är den här utspädd ganska mycket. Och i vissa fall om man har väldigt grisiga däcksidor så kan det nästan vara fördelaktigt att köra den ännu lite starkare. Så har ni koncentrat kan ni späda den lite starkare när ni ska använda den som däckrengöring. Men vi skrubbar på här och låter reliven verka färdigt och sen spolar vi av. Ja, ni ser ju nu hur fälgen är helt lila och börjar bli redo att spolas av. Och ett litet tips är att låt verkligen produkterna verka. Så att liksom, duscha inte på och börja spola av direkt utan låt dem arbeta så kommer smutsen lösas upp och kunna spolas av mycket enklare. Och skulle det vara så att man vill att den ska ligga på ännu lite längre så kan du alltid gå på med lite mer medel, alltså lite mer produkt ju mer, alltså så att den inte torkar in helt enkelt. Men annars är det bara att spola av, så vi kör! Sådär, och nu kör vi fälgarna med shampoo. Sen kör vi med en mikrofiberduk för att schamponera med. Det är ganska smidigt just när man ska komma in mellan ekrarna och sånt där. Så schamponerar vi först baksidan och sen så vänder vi på fälgen och kör framsidan. Alright, då börjar vi med den riktigt roliga biten och det är att tvätta självaste bilen. Och då kommer vi börja med kallavfettning för vi vill ju få bort så mycket smuts som möjligt innan vi börjar polera och sen lägga lackskydd. Så alla asfaltsprickar, all flygrost, allt sånt där ska vi ta bort. Så vi börjar med dissolve och vi kör det upp till dörrhandtagen. Och ett litet tips när jag ändå är bak, ska ni göra det så här och polera hela bilen och lägga lackskydd alltihopa, då rekommenderar jag också att man tar bort reggplåten så kan man polera bakom och lägga lackskydd där också. Nu kör vi relief även på lacken. Och det behöver inte vara några jättemängder. Det är bara att köra lite här och där. Se till att man får bort all flygrost och eventuella såna här små rostprickar. Vilket då är flygrost. Det är de här orangea små prickarna man kan se på lacken. Så vi lägger på lite relief och sen så efter det ska vi avsluta med extract. Och nu ska vi blanda vår alkaliska avfettning. Det här är vår extract i koncentrat. Och jag brukar fylla upp spraypumpen upp till den här 3:an ungefär på baksidan. Sen brukar jag bara toppa upp med en skvätt med extract. Så brukar det bli bra kanske. Typ sådär mycket. Och den här applicerar vi på bilen. Den löser all organisk smuts, fågelspillning, kodars, all organisk smuts helt enkelt. Så vi applicerar den och sen spolar vi av bilen. Och glöm inte också att då och då rengöra insidan av dörrarna. Och oftast brukar det räcka med att, personligen brukar jag köra dem ordentligt då och då med avfettningarna. Och sen när du tvättar bilen kanske en gång i veckan eller hur ofta man nu tvättar, då brukar jag bara köra med shampoo. För det brukar inte hinna bli så mycket smuts i de här. Men det är bra att någon gång då och då i alla fall ta bort det mesta eller det grövsta liksom med avfettning.
Och för schamponeringen så använder vi oss utav vår Purify som vi också använt tidigare till fälgarna. Och med den här så räcker en kork utmärkt. Spänningsförhållandet är ju 1 till 2000, så en sån här flaska blir ju typ 100 tvättar. Så en sån här kork räcker utmärkt. Vi sköljer ur korken så vi får det där lilla extra. Och sen så skummar vi upp det. Sen så kör vi med vår washpad och börjar schamponera helt enkelt. Och när man schamponerar, ni vet ju, vi säger alltid det, raka drag, så blir det väldigt bra. Och sista steget innan vi börjar med poleringen är ju då att torka av bilen. Och det är nice om man torkar av bilen och sen låter man den stå en stund bara så att allt vatten och dörrgångar speglar hinner rinna bort. Så när det börjar polera slipper det här att det börjar psykdroppa som det kallas. Har du tryckluft kan du också använda det för att blåsa alla skarvar. Men annars kan du bara låta den stå och lufttorka en stund. Men vi torkar av hela bilen så sätter vi igång med poleringen. Nu har bilen fått lufttorka, den är helt redo för att vi ska börja polera. Så vi har vår polermaskin tillsammans med vår Restore Spray Polish. Och jag tänkte jag ska visa här på huven hur man gör. Och vi har ju ett gäng repor här som jag ska försöka få bort. Och det är ju inte mer än det än att vi sätter igång. Och det är alltid bra när man börjar med en ny pad att man primar den lite så att den har liksom lite medel i sig. Och med polering, det är lite som hur man gör en carbonara. Alltså alla gör lite på sitt eget sätt, man har lite olika tekniker. Så har ni en teknik som funkar för er så är det bara att köra på den. Och oftast det som gäller, det är bara att man tar det lite lugnt och försiktigt om det är första gången. Och sen är det bara att man experimenterar sig fram och man lär sig ganska fort. Så er som inte polerat tidigare, det var första gången för mig för något år sedan. Och man är lite rädd i början, men kör man bara lite långsamt så kommer det gå skitbra. Så där, jag började ju med heavy cut och nu ska jag faktiskt byta till en fine cut för att avsluta på ytan. Och nu går vi från 2600 varv som jag körde innan upp till 4000. Så drar vi igång och så avslutar vi med samma medel utan att torka av. Och svårare än så är det inte, så kör små sektioner och polera så kommer det gå jättebra. Och som sagt, vi har en oscillerande maskin så att det är väldigt svårt att göra fel med en sån. Det är en väldigt säker och enkel maskin att använda. Men det ser jävligt schysst ut. Vi fortsätter polera resten av bilen så ska ni få se slutresultatet. Eller när vi lackskyddar den snarare. Så att precis när den är klar. Nu är bilen nypolerad och den börjar bli redo för att få sitt lackskydd. Ni såg ju bara hur mycket mer glans och hur mycket blankare bilen är. Men innan vi lägger på ett lackskydd så måste vi flytta på bilen så att nu står den på tvättplattan. Vi ska flytta den till vänster om det. Så vi ska montera på fälgar och däck för att flytta den. Men innan vi gör det så tänkte vi att vi ska avsluta med lite refined, vilket är vår däck och plastglans. Och vi ska avsluta med den i hjulhusen för att ge lite skydd och för att få det att se lite fräschare ut. Då kör vi igång med sista steget på utsidan av bilen och det är ju då att applicera ett lackskydd. Vi kommer köra vår Magnify Coating. Det här är ett keramiskt lackskydd med upp till 36 månaders hållbarhet. Den är väldigt bra filleregenskaper så att har du liksom mindre tvättrepor kvar eller något tvättrepor så hjälper den till att fylla igen det. Grym glans och jävligt bra avrinning. Men innan vi lägger på den här så måste vi förbereda lacken. Vi måste ta bort
gamla polerrester, om det ligger något fetter någonstans. Ja, men alla gamla lackskydd och sånt där som eventuellt finns kvar efter polering. Och då använder vi oss av vår Prime Panel Wipe. Och det här är en icke brandfarlig panel wipe som vi använder genom att vi duschar ut den i en duk så här. Några dusch. Och sen stryker vi bara ut över en panel. Och ni ser ju hinnan den lämnar, så man är noggrann här, för att ju noggrannare ni gör underarbetet, desto bättre kommer hållbarheten på lackskyddet också bli. Så se till att ni verkligen gör det här steget noggrant, för det kommer verkligen, det gör skillnaden till hur länge lackskyddet håller. Så underarbetet är det som ger slutresultatet, om man säger så. Så där vänder vi på duken, eller så tar man en annan duk. Det är nästan bättre om du ska prima av en hel bil att du kör en separat duk för att applicera primen med, och en för att buffa av, annars kan det vara lätt att man mättar en duk. Men vi buffar av den här panelen och sen efter det låter vi den lufta och sen så börjar vi applicera lackskyddet. Då sätter vi igång med Magnifying, och det enda du behöver göra är att du droppar några droppar på applikatorblocket. Ni ser vi har tagit applikatorblocket, sen har vi lagt den här mockaduken ovanpå. Droppar vi några droppar, det kan krävas några till i början i och med att duken är helt torr. Men vi droppar lite sådär. Jag brukar dela upp panelerna så att huven brukar jag köra i 2 sektioner bara, så man kan vara extra noggrann. Och sen gör man bara så här. Går hela vägen över huven. Och ni ser ju tydligt vart man lägger, så att det är väldigt enkelt att lägga det här lackskyddet. Det är absolut inga konstigheter att göra hemma. Och när vi gjort åt ett håll så här, så vänder vi håll. Så vi kör som ett rutmönster eller ett korsmönster. Så nu börjar vi här igen, men sen så drar vi åt andra hållet. Och det här är för att säkerställa så att vi får lackskyddet överallt så att vi inte missar någonstans. Och det kommer göra så att man får mycket bättre hållbarhet. Nu har det gått ungefär 15 minuter så vi börjar buffa av. Och det är bara att ni tar en duk och så buffar ni med raka drag. Och ni ser ju överflödet som är kvar, det försvinner ju direkt. Och nu går vi vidare till taket, och som ni ser är det ju matt. Det här är en matt kolfiberfolie, så att det är kolfiber lookalike. Men som ni ser är det matt, och Magnify ger ju massa glans. Så fungerar det på matta vinyler och PPF-er och folier? Ja, och det ska jag visa nu. Så precis som innan gör vi exakt samma sak. Vi duttar i lite Magnify coating i duken. Och sen är det bara att man applicerar precis som innan. Och precis som tidigare så delar vi upp taket i den här gången 4 olika sektioner. Och det är helt enkelt för man ska hålla koll på vart man har varit. Man kan utföra ett mycket noggrannare jobb. Det är bara fördelaktigt, och så slipper man också stressa hela tiden och hålla på och springa. Vad har du torkat in där? Har du torkat in där? Så det är mycket bättre att dela upp i lite mindre sektioner. Ta det sakta och säkert så kommer det gå superduper bra. Och det är för många oftast den här lackskyddsprocessen som känns som den mest avancerade. Men det här är egentligen den som är nästan den enklaste tycker jag. Det är verkligen lugnt och metodiskt. Man gör det liksom bara i sin egen takt. Och ja, det blir alltid jättebra. Nu ligger det coating på hela bilen, och den har ju en härdningstid på 12 timmar, så bilen ska få stå inne här ett dygn. Men under tiden det börjar härda så tänker vi att vi kan börja sätta igång med insidan. För det är ändå här man spenderar mest tid, du sitter liksom inte utanpå bilen. Så det är viktigt för att bilen ska kännas fräsch att det är rent på insidan. Så det första vi gör är att ta ut mattorna och börja dammsuga. Nu är allt dammsuget och det är dags att börja köra med lite APC. Vi kommer köra APC på alla dörrar, instrumentpaneler, golvet under mattorna. För mattorna har vi dammsugit och rengjort separat.
sätena, ja, men alla ytor i hela bilen, även ratten, växelspak, you name it. Så nu kör vi. Och vi kör också med våra medium drill brushes som man monterar på en skruvdragare. Och den är jättebra exempelvis för att rengöra här under golvmattorna. Så vi duschar ut lite APC på golvet och lite i borsten. Och sen är det bara att vi kör igång. Och när vi rengör ratten kör vi med vår scrub pad som jag verkligen kan rekommendera. Den rengör otroligt bra på djupet utan att liksom skada eller slita på ratten i onödan. Så jag brukar duscha in i scrubpadden, några dusch så här. Och sen kör man bara den här lite twist motionen på hela ratten. Det kan ju också köra så här. Kör lite som man vill, men på det här sättet så kommer man runt hela ratten. Och sen är det bara att skrubba av den och så kommer ni se, ni ser ju bara hur brunt det blir direkt. Men sen är det bara att skrubba av ratten och torka av med en mikrofiberduk. Nu är det dags att göra stolarna och som ni vet ska ju skinn inte vara blankt, det ska vara matt. Och som vi ser på sidorna här så börjar det bli ganska blankt så det är dags att rengöra stolarna också. Vi kommer fortsätta med scrubpadden och sen kör vi den här tyg/mocka alcantara-delen i mitten med lite APC och duken. I och med att det inte var några synliga fläckar eller att den är så skitig så tänker jag att det räcker med duken och sen lite APC. Men det är som sagt precis likadant som tidigare, vi duschar i lite APC i scrubpadden och sen så är det bara att börja skrubba. Insidan är helt ren och fin och vi ska avsluta med ett litet skydd. Då kör vi med vår Enhanced Interior Dressing. Duscha på ett par dusch i en duk. Och sen är det bara att stryka ut över alla paneler i bilen. Och det här fungerar ju på plast, gummi. Inte kanske så mycket på tyg, det är lite svårt att applicera den här på tyg. Men alla såna här hårda material kan ni lägga det här på. Den ger en antistatisk, kladdfri yta. Det innebär alltså att damm och sånt där inte kommer dra sig åt. Och sen är den också UV-skyddande. Så tänk er ett lackskydd för insidan av bilen. Sen tar vi och vänder på duken och sen buffar vi av. Nu är allt egentligen klart. Vi har skyddat allt på hela bilen, insidan, utsidan, men inte rutorna. Så det ska vi självklart göra någonting åt. Så vi har putsat av dem med Vision och nu avslutar vi med Prime. Samma som vi använde på lacken innan vi förberedde för lackskydd. Och det är precis det vi ska göra för vi ska lägga en fönstercoating. Och det är precis som på lacken. Duscha några dusch Prime i en duk. Och sen är det bara att buffa av rutan. Och det här är som sagt för att få bort alla eventuella fetter, polerrester, ja men vad det nu kan vara. För att sen lackskyddet ska fästa så bra som möjligt. Så vi putsar av alla rutor och sen så ska jag visa er hur man applicerar en fönstercoating. Dags att lägga på glascoating. Vi river upp förpackningen så tar vi ut duken så här. Och sen så vecklar vi ut den lite grann, inte hela vägen först. Och sen är det bara att vi börjar applicera. Och jag brukar först lägga ut lite så här över framrutan lite så här. Ja, bara för att få ut, för den släpper lite mer medel i början. Så brukar jag köra av framrutan så där. Och sen när jag gått runt hela bilen så kommer jag tillbaka och så sprider jag ut medlet ännu mer. Så kör jag korsmönster och sånt där bara så att man verkligen får ut medel i alla hörn och kanter och så att det blir riktigt noggrant gjort. Och det här tekniken för att applicera den här är också lite, hittar man ett sätt man tycker funkar bra då kan man köra på det. Så det är lite liksom smak och tyck. Nu vecklar vi ut den lite till. Så kör vi sidorutan här också. Så, och så fortsätter vi här till bakrutan. Och en sån här brukar vi säga räcker till mellan 3 till 5 rutor. Så framrutan och främre sidorutorna. Och sen i vissa fall beroende på storlek på bil och allt sånt där så kan det också räcka till fler. Så att vi har fortfarande medel kvar så vi fortsätter runt här. Vänder på duken igen. Jag tror nästan vi kommer kunna
få den här att räcka hela bilen faktiskt. Så som sagt, i början släpper den ju väldigt mycket. Men här ser man fortfarande att det blir en liten hinna bakom fortfarande. Så vi fortsätter här bara. Så, och nu går jag tillbaka till framrutan. Så har vi fortfarande lite medel kvar. Så bara stryka ut det sista här. Då kan man säkerställa, då brukar jag köra lite korsmönster så här. Så blir det ett jämnt och fint lager. Ja, det gick ju bra att lägga hela bilen, så nu väntar vi 10 minuter och sen så buffar vi av det. Så, nu har det gått 10 minuter och det är dags att börja buffa av. Sådär, då var vi färdiga. Så om ni precis som jag precis köpt en begagnad bil så är det de här stegen ni ska följa för att få bilen att bli som ny igen. Så nu är det så nära nyskick man kan komma. Och det funkar ju såklart också bara på er bil där hemma. Om ni känner att fan, jag vill få tillbaka den där nybilskänslan, då ska ni följa de här stegen. Men jag hoppas ni tyckte den här videon var hjälpsam. Hoppas ni tyckte det var kul att kolla på. Så syns vi i nästa video. Hej då!